Hej och välkommen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom det gamla nationellprov för matte 2B som är tillgängligt på nätet. Det är vår termin 2015 står där. Det här är delprov B. Det betyder att ni får inte använda miniräknare. Och det endast svar krävs där, säger det. Okej, så behöver ni inte egentligen räkna, visa uträkning. Vi får börja med ettan. Ange det uttryck som ska stå i parentesen för att likheten ska gälla. Kommer du gärna ihåg kanske, ni känner igen den här konjugatregeln då. A plus B. A minus B. Det är lika med A upphöjt till 2, subtraherar med B upphöjt till 2. Och så om ni hittar två kvadrater, den och den är kvadrat och sen minus emellan. Det är hela tiden att faktorerna är hela tiden plus och minus konjugata. Det är samma tal, men det är plus och minus emellan då. Och vi har minus här redan. Det är samma tal som jag sa. Men vi har redan minus eller subtraktion, så ni har ju plus. Så ni skulle skriva här x plus